19. En funktion y är lika med f av x. Har en graf som är en rätt linje. Så har vi f av x är lika med kx plus m. Ser ni inte den så y är lika med kx plus m också. Därför att y är lika med f av x. Det är där, därför jag vill skriva på det här sättet. Ni har två punkter när x är lika med negativ 1 och y är 5 och den andra 3 och 65. Ser ni det? Alltså här är x, där är x, så här är x, så negativ 1 och 5. Här är x igen, 3 och f av x eller y är 65. När ni har två sådana så kan ni använda dem för att räkna k-värde som är y sub 2 minus y sub 1, x sub 2 minus x som Vi kan börja med den. Så har vi 65 minus 5 dividerat med, börjar vi igen med den så har vi 3 minus negativ 1. Så har vi 60 dividerat med 4, vad blir det? 15? Oh, 30 dividerat med 2 och det är 15. Okej. Så K är 15. Då kan vi använda i är lika med femton x plus m. Då vet inte vi m n. men vi kan använda det enklaste so så vi kan använda negativ 1 och fem. Så so fem, så har vi femton och det negative med negativ 1 plus m. Så so har vi negativ femton, uh, fem där, fem, plus m. Där har vi båda led med femton 15 så har vi m är lika med 20. Så min funktion nu f av x är lika med 15x plus 20. Okej, okay. nu ska jag räkna f av 10 det vill säga min x är 10. Så 15 gånger 10 plus 20, 150, 170.